man i Malmö. I Malmö bor han här. Han älskar Malmö FF. Och jag tror han är kär. Sebbe heter han. Och jag vet att han är kär. Sebbe Lischer heter han. Och han vet att MFF kan. Så Sebbe ser fram emot nästa guld redan i år som fan.